ha den här krattan? Säger trädgårdsmästaren till Linnaeus. Linnaeus försöker ta den. Inte så, säger trädgårdsmästaren. Han menar, ta den. Ta den som en idé. Tänk på den. Men Linnaeus kan inte tänka på krattan som en idé. Det finns så många krattor. Och så många slags krattor. Alldeles bestämt måste man tänka på en viss slags kratta. En räfsa till exempel, av en viss form. Trädgårdsmästaren ser stint på Linnaeus och säger att det är fråga om just denna kratta. En kratta som måste uppfattas som en alldeles bestämd kratta av ett alldeles bestämt slag. Linnaeus säger att han tänker på denna kratta. Jag tänker på denna kratta. Trädgårdsmästaren frågar. Är han alldeles säker på det? Linnaeus jakar. Ja. Trädgårdsmästaren säger att Linnaeus ska ta denna kratta. Ja, verkligen ta den i handen och börja kratta. Linnaeus gör det och krattar bort några löv och några strån från gången. Det var värst! Vad många löv och strån det ligger här, tänker han. Trädgårdsmästaren frågar. Tänker han fortfarande på krattan medan han krattar? Det kan jag inte. Jag måste ju kratta. Då säger trädgårdsmästaren. Det är en skillnad. Linnaeus frågar. Vad för skillnad? Det är. Säger trädgårdsmästaren. Skillnaden.